Ni som följer mig på Instagram, ni vet att jag älskar små hojar och små bilar. Och det finns en fet kanal som vissa säkert känner till som heter Grind Hard Plumbing. Och de gör helt sjuka videos. Alltså de sätter 450 motor i såna här leksaksbilar och är det med skitgrymma. Kolla in dem om ni inte sett det. Och vi har ju faktiskt byggt en liten bil till det här Red Bull racet. Så har vi en stor högerdel av den här bilen. Okej. Okay. Och sen gör vi precis tvärtom på andra bilen. Så har vi en stor vänster del på den andra bilen. Och så sätter vi ihop de två delarna. Ja. Så blir den jättebred. Mm. Fattar du inte svenska? Mm. Hela det Red Bull racet och det projektet var skitroligt. Men vi måste ju ha motor i bilen. Då var det ett lobbyrace. Men nu är det inget som hindrar oss från att sätta in motor. Så tänkte jag lite på vilken motor man skulle ha. Jag var lite sugen på en elmotor. Jag var först inne på att köra batterier från en riktig elbil. Jag beställde något som jag tror suttit i en Kia. Men beställningen avbröts. De skickade utomlands och sådär, men just de hade lite för hög kapacitet. Och jag bara, fuck. Och det finns ju någon så här mountainbike slash cross, de här Suran och Talaria, som är rätt grymma. Alltså, jag har testat en, men jag tyckte inte det var alls så mycket som jag vill ha i den här bilen. Det finns uppgraderingskit till dem, men de kostar typ lika mycket som en sån hoj, så det landar på typ 80-90 tusen och sånt. Jag tror den här Suran har 7 kilowatt. Och det räcker inte alltså. Den här bilen väger mer också. Men KTM Freeride EXE, den har 18 kilowatt. Och en begagnad som går att hitta, för de har varit ute några år, betydligt billigare än en Suran med uppgraderingsbatteri, controller och allt det där. Så det var den vägen jag tog. Det här var precis när jag brutit benet. Timing. Vi fick ut motorn. Och jag lyckades på något sätt få upp den på släp och köra ut kartan och motorn och allt det där till EAP som hjälpte mig. Göra motorfäste, flytta stolfäste, tillverka en hylla bak till batteriet. Det hjälper jag till mycket här. Är du klar snart? Ja. Det var jättesynd om mig där faktiskt. Jag satt i rullstol, okej? Hejdå! För karossen går inte så långt. Nej precis, man får ju flytta in den lite grann då. Ja, något sånt kanske. Men de här borde man ju kunna ta bort. De rör, eller skruvarna, ja. Ja, det är bara... Och sen sitter ju batteriet iklickat uppe på motorn. Det finns liksom ingen kablage och sådär. Men då är det en firma som håller på med rallybilar och crosscarts och sånt som hjälpte mig med kablage och elen till bilen. Det blev så jävla snyggt. Sen målade jag och putte om den, fräschade till allting, satte dit kylaren. Nej, men vad fan, jag markerar ju innan. We'll be right back.
Det är något som alltid behövs. Och här har de sjukt mycket skruv. Som ni fattar, jag älskar skruv. Av någon jävla anledning. Sen ville jag köra ett större drev. Eller förlåt, jag ville köra ett drev som var mindre än go-kartarnas stora drev. Men större än go-kartarnas små drev. Så då gjorde Tompa en fet adapter. Han har också gjort adapterna till hjulen. Han är en jävla kung. Det här är ju bara steg ett ju. Är det på ettan? Ja. Sen var det dags att testa den. Äntligen. Just det, den här. Jag tror man ser det här. Den är skit tajt att komma in i. Alltså det gör ont varje gång man går i och ur den. Men man sitter bra. Man åker inte ut första taget. Ja, det är bra. Hallå? Vad sa du? Den sticker på bra. Ja. Ja, men... Har man markerat 360 tror jag? Det lättade i fronten när du drog runt där borta. Så är det 360? Visst är det bra? Hela du är en svart prick alltså. Thank you.
för mycket nyckeln nu. Jag tror det. Så då kör vi en scen till nu. Vänta! Jag räddade! Vänta! What the fuck? Vänta!